Idag så tänkte jag visa er hur jag sminkar mig till vardags. Det är väldigt många som har efterfrågat en sån video. Så att idag så tänkte jag visa er hur jag gör de dagarna som jag orkar sminka mig. Det är inte alltid jag orkar sminka mig, men det här är i alla fall vad jag gör de dagarna när jag väl gör det. Så vill ni se vad det är jag gör, fortsätt titta. Nu på vintern när jag är så himla torr i ansiktet, jag vet inte, det är kanske svårt för er att se nu, men jag är jättetorr i hela ansiktet och jag måste så här exfoliera hela tiden för att få bort det torra. Så för mig är det jätteviktigt att jag då använder en hudkräm för torr hy under min foundation, för att annars så ser det verkligen, verkligen inte bra ut. Då ser man bara de här torra flagorna genom foundationen. Så först så tar jag bara lite hudkräm. Och för er med torr hy då, så kan jag verkligen rekommendera den här från... vad heter den egentligen? Number 7? Nej, vad heter de? Ja, men... N07 i alla fall. Nej, Number 7 heter den. Ja, precis. För att den är jättebra. Den här heter Day Cream for Dry, Very Dry. Och den här är jätteskön att ha. Ibland så brukar jag till och med ha den i kylskåpet. Bara för att det är så himla skönt att ha den på huden när den är kall. Sen så är det dags för foundation. Den jag använder, den har ni ju säkert sett 700 gånger vid det här laget. Men det är L'Oreal's True Match. Och jag har den i den ljusaste färgen W1. Jag tror i alla fall att det är den ljusaste färgen. Men W står i alla fall för Warm. För att den ska vara lite mer åt det gula hållet än det rosa hållet. Så den har jag, och den, just det, den förresten är en jättebra foundation att ha till vardags. För att den är ganska tunn, så man inte känner att man har ett tjockt, tjockt lager av foundation på. Och för att applicera den så använder jag min Expert Face Brush från Real Techniques. Och så applicerar jag den över hela ansiktet. Så är det dags för ögonbryn. Och till min ögonbryn så använder jag Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade. Och jag har den i färgen Soft Brown. Och den här färgen har nu äntligen kommit hit till Sverige. Och den ser ut så här. Nu ser den lite mörkare ut, ser jag vad den egentligen känns som att den är. Men det här är en perfekt ljusbrun färg till er som inte har så här super super mörkt, eller jättemörkt brunt hår. Och till det så använder jag en snedställd pensel. Det här är en gammal en som jag har haft jättelänge. Den kom från Kix. Och de har någon liknande sån nu också. Är det dags för concealer, som jag har lite under ögonen och lite här mellan ögonbrynen. Och den jag använder mest heter Pro Longwear Concealer och kommer ifrån MAC. Jag har den i färgen NW15 just nu, för att jag är så himla ljus på vintern. Jag tror att det är deras ljusaste färg, om jag inte minns helt fel. Men den behöver ju jag i, med att jag är så himla ljus på vintern som sagt. Till det så använder jag min lilla sponge från Real Techniques. Den heter Miracle Complexion Sponge och den här är superbra. Jag har sagt det många gånger förut. Den finns att köpa på Beauty Joint för 40 kronor. Annars så finns den att köpa på lite olika svenska hemsidor för en hundring ungefär.
typ 11.se och så. Och den här har jag då blött i vatten innan och kramat ur allt det överflödiga vattnet. Och det här gör att den fångar inte upp all concealer som vanliga såna här svampar gör annars om man inte blöter dem. Utan den fördelar liksom bara allt jättefint över hela ansiktet och det blir ett jättefint resultat. Och för att jämna ut lite så att man inte ser ut som en pandabjörn med bara massa vitt under ögonen så tar jag också lite här mellan ögonbrynen för att highlighta och lite längs näsryggen, lite på hakan ibland så här också. Så, en annan sak som är väldigt viktig egentligen men som jag glömmer ganska ofta till vardags, det är att man ska mätta den här concealern som man har under ögonen så att den sitter kvar hela dagen och så att den inte rör på sig. Varför jag tycker att det är väldigt viktigt, det är för att jag har ganska långa underögonfransar och är det så att jag inte mättar den här concealern så lägger sig, eller så blir det gärna lite svart under ögonen för att mascaran kribbar fast i concealern under ögonen. Så att för att då förhindra det så använder jag den skuggan som heter Banana som kommer ifrån Anastasias Contour Kit som ser ut så. Går lika bra med vilket puder man vill, men jag gillar den här för att den är lite gul och för att ansiktet då blir lite varmare och att det inte blir så vitt och skrikigt. Och till det så använder jag en borste som heter Tapered Face F25 från Sigma. Men som sagt, det här glömmer jag att göra ibland. Jag har inte riktigt någonsin fått in det här i rutinen. Så, sen är det dags för mascara. Jag använder som vanligt min Best Lash Extreme Volumizing Mascara från Jordana. Den här finns att köpa på Beauty Joint för ungefär 25-30 kronor. Det är världens bästa mascara. Men om man inte har tillgång till den eller inte vill beställa från Beauty Joint så rekommenderar jag Maybelline, va? Ja, Maybellines Rocket Volume Master. Eller den här som heter Lash Architect från L'Oreal och som ser ut så. De är också jättebra. Rocket har en lite skum plastborste typ. Men den är faktiskt väldigt bra ändå. Men idag så använder jag som sagt mascaran från Jordana. Måste jag ha en liten spegel här så att jag ser vad jag gör. Och är det förresten så här att ni, jag vet inte om ni ser det, men att ni får en mascara ovanför fransarna på huden. Vänta tills det har torkat, för att mascara är inte gjort för att sitta på huden. Så att om man låter det torka, då kan man ta bort det sen och då smulas det bara bort. För att om man börjar gnida nu så blir man svart och allt sånt. Så att låt det vara och ta bort det sen. Så, nu ska jag bara värma upp ansiktet lite med lite contouring och bronzing. Den bronzing jag använder idag kommer faktiskt från Gina Tricot. Jag hittar inte min från NARS. Den ser ut så här och den är faktiskt super, super bra om man vill ha en billig. Den här är i färgen 03 Bronze Beauty. Och till det så använder jag en foundationborste kallas den här. Jättekonstigt tycker jag, men från Sephoras egna märke och den är jättebra, men jag använder den inte till foundation, jag tycker det är jättekonstigt, utan jag använder den till contouring och bronzing.
Och sist men inte minst så är det dags för lite rouge på kinderna. Borsten jag använder kommer från Sigma och heter Angled Kabuki F84. Den ser ut så här, den är perfekt till rouge. Också väldigt bra till foundation. Det rouget jag använder idag kommer från NARS och heter Orgasm. Och ser ut så här, det är deras världsberömda färg. Ni ser hur det glittrar lite snyggt så här, eller glänser rättare sagt. Då var vi klara allihop. Vill ni se hur jag gör den här frisyren med flätan? Kolla i min senaste video så ser ni där hur jag gör den. Oj, tappade jag rösten. Jag hoppas i alla fall att ni blev nöjda att jag gjorde den här videon. Det är som sagt väldigt många som har efterfrågat den, så jag hoppas att ni blev glada nu. Nu har jag lite bråttom för jag måste iväg på seminariet. Men ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå!